Hejsan, det var Christian Dahlqvist i Sundhultsskogarna igen. Jag tänkte snabbt visa hur man bäddar in ett videoklipp från YouTube i ditt blogginlägg om du använder WordPress. Jag har letat upp en video här på YouTube som jag vill lägga in i min WordPress-blogg. Och jag har också skrivit ett inlägg som handlar om att lägga in en bild i WordPress. Och alltså den här filmen handlar om det samma sak. Jag scrollar ner och gå till den här knappen dela eller bädda in det här videoklippet. Och det är bädda in vi vill göra, så jag öppnar här och hittar en ny knapp. Och den här knappen visar alltså här nere sedan inbäddningskoden för, som jag tänker klistra in på WordPress-bloggen för att den här filmen ska ligga i mitt inlägg. Jag kryssar ur den här rutan. Visa föreslagna videoklipp när videoklippet är slut. Det kan ju vara så att det kommer upp lite konstiga videor som du inte vill visa på din blogg, så jag brukar klicka ur det. Sen kan man använda de här färdiga storlekarna till din blogg. Nu säger vi att jag vill ha 500, för det var min är bred 500 pixlar. Så då skriver jag 500 och då ser vi att den räknar ut automatiskt här storleken. Och vi kan också se här att den kommer att ändra koden här. Om jag trycker så har den ändrat koden här uppe också så att den stämmer. Jag markerar hela koden och kopierar den. Går till min WordPress-blogg. Det jag brukar göra här nu är att jag vet var den ska in. Jag läser texten här. Här är en video som visar hur du kan gå tillväga. Jag byter läge till HTML från visuellt. Och då hamnar jag i HTML-kodsläge. Och här ser vi samma text igen. Jag trycker return för en ny rad. Och så klistrar jag in den här koden. Jag går över i visuellt läge igen. Och då ser vi hur det kommer att se ut när jag bäddar in. Jag publicerar den. Hela inlägget. Och när det är publicerat så kan jag gå till webbsidan. Och då ser det ut så här när jag har bäddat in det. Och det är det som är spännande, där jag kan använda både bild, text och korta video för att få dynamik i mina blogginlägg och filmen. Det behöver inte vara en hel film, det kan vara korta, bara 30 sekunder för att förklara eller visa någonting. Man kan komplettera med bilder och kombinationen av de här tre, text, bild och en video kan göra blogginläggen mycket bättre. Så lätt var det att bädda in ett klipp från YouTube. Har ni frågor så skicka dem gärna på Twitter till @sundhult och e-post christian@sundhult.com. Vi hörs!